Jag minns ingenting från själva finalen. Från när jag får reda på att jag vinner Sveriges mästerkock så är det bara ett total blackout. Jag har alltid lagat mat hela mitt liv. Jag är uppväxt med både mina föräldrar har lagat mycket mat och mina mor- och farföräldrar. Så det har varit en så här självklar del helt enkelt. Att man står i köket och ja, men helt enkelt samlas och umgås kring maten. Jag älskar verkligen att baka och det går ganska brett. Det kan vara allt ifrån ett surdegsbröd till en cupcake. Eller bara så här traditionella 7 sorters kakor, en kolasnitt. Men jag tror att får jag göra en riktigt god dessert där det är många komponenter och olika temperaturer och konsistenser. Och, ja, men det är nog min favorit i så fall måste jag säga. När jag sökte till Sveriges mästerkock var det väldigt impulsivt. Jag hade inte alls några planer på att söka. Jag hade sett tidigare säsonger och jag sett tidigare säsonger från olika, från andra länder helt enkelt. Men jag fick en annons på mitt Instagram-flöde där det stod sök till Sveriges mästerkock. Och jag tänkte varför inte? Jag spelar in ett 1-minuters klipp så kommer inte hända någonting med det. Och så hade jag helt glömt det till de 4 månader senare ringde upp mig och frågade om jag ville komma på första intervju. Jag lärde mig otroligt mycket under programmet. Dels om mat, om vad jag kunde laga. Jag inte ens visste att jag kunde laga de grejerna som jag kunde för att jag pushades utanför min comfort zone. Men också har jag lärt mig mycket om mig själv och att hantera den pressen och stressen och lära känna nya människor. Och ja, men bara förstå kanske att man har en sån passion för någonting tycker jag att man har lärt sig mycket om. Jag minns ingenting från själva finalen. Från när jag får reda på att jag vinner Sveriges mästerkock så är det bara ett total blackout. Jag var så otroligt nervös. Jag vet att det var Leif som pratade, men jag minns inte att han säger mitt namn. Jag minns inte att ja, men alla som tittar på, alla tidigare deltagare springer fram. Och jag kan fortfarande titta på den här scenen och inte förstå att det har hänt på riktigt. Min kokbok heter Always Hungry och den handlar egentligen om min matresa. Jag älskar att resa och jag älskar att kombinera mat med att resa. Och överallt jag reser så försöker jag alltid lära känna människor eller kockar. När jag är på restaurang börjar jag fråga hur man lagar olika rätter. Det är också en grej att gå på så här matturer eller olika ja, men guidade turer i en stad genom olika råvaror och sätt att tillaga råvarorna på. Så att egentligen så är alla recept kommer från olika länder och där jag har lärt mig de recepten. Så det finns alltid liksom en historia bakom varje recept. Hur jag lärde mig receptet. Jag tycker ändå att matlagning är en materialsport brukar jag alltid säga. När man står och lagar och har få redskap. Att så här, det går att laga mycket med få redskap. Men har man en riktigt bra kniv, bra liksom material så går det att göra ännu bättre grejer. Det är tyvärr så, samtidigt som det kanske inte är så mycket tyvärr för att det passar ju mig. Jag är en sån som verkligen har samlat på mig hela mitt liv. När jag var 12 år så önskade jag mig liksom kastruller i julklapp för att jag ville ha de roligaste eller som jag tyckte om eller hade spannat in någonting. Så att jag tycker att en bra kniv, sådär klyschigt nog en smaksked, men man måste smaka av maten och utan det så kommer man ingen vart. Och sen, vad skulle man kunna säga, mandolin. Det klarar man inte heller utan.